see them. Demjanenka i vita byxor, kubanen i helblått. Och Demjanenko har träffat redan med ett par vänsterkrokar. Så går Angel Herrera till anfall. Svingar och rusar på utan beräkning. Ja. Arvet. Viktor Demjanenko. Andra ronden, lättvikt. Orient.
Det är ryssen som träffar oftast. Och är rädd att slå i luften och tvättar ut sig själv. Det kommer han aldrig att klara att rädda med den där stilen. Det är han aldrig så skicklig. Demian Emke är aldrig så skicklig för att han hade bekymmer med den här sorten av boxning. Det är inte mycket boxning att sortera nu i det här. Upphetsar av den här vårdslösa boxningen från Herrera, samtidigt som den tycker att det är gången som ryssen måste ha hos domarna. Sista ronden. Fara och färde där med Rilsons öga.